heter Gösta Holmer och bor i Blankaholm och är konstnär, bildhuggare och skulptör sedan 50 år tillbaka faktiskt. Och jag är en av de lokala konstnärerna som ska vara med i årets bank. Ja, nej, men jag gjorde ett uppdrag till Oskarshamns kommun, till ett äldreboende. Då gjorde jag träd, alltså från början till slut, så jag limmade. Och sen har jag jobbat med grenverk och jag gjorde fåglar och löv och allting som jag placerade på det här serviceboendet. Och den där tänkte jag när jag hörde talas om banks, att där kanske jag ska jobba på samma idé med naturformer som de här grenverken. Så jag får, från trä blir det ett trä till. Fast då jobbar jag, så nu jobbar jag med att skala av barken så att det får torka ordentligt. Sen kommer jag jobba med färger på det här. Och sen blir det olika symboliska framställningar som jag kommer att placera in i det här, den här typen av reliefen. Så här ska jag skruva på den där stammen. Och det blir symboliska framställningar. Det kommer att handla om skärgården lite och sånt. Får se vad det blir. Det är det som är lite härligt med det här Banks. Det är väldigt fint, bra initiativ tycker jag. Från Sparbanken och kommunen. Det lyfter, det har verkligen lyft fram konsten lite i kommunen. Att de satsar. Så när jag pratade med Albin Wiberg om det här så tog jag fram det här förslaget och han tyckte det var en jättebra idé. Så det ska bli kul att se hur det funkar.